Hej, mitt namn är Claes Johansson. Jag jobbar för närvarande som distriktsföreståndare i Missionskyrkan i Övre Norrlands distrikt. En av de viktigaste frågorna tycker jag för den nya kyrkan, det är att vi satsar i stort sett alla våra resurser på att bygga både nya församlingar och befintliga församlingar, alltså församlingsutveckling. Jag tror att det är en avgörande fråga att vi gör det i vår tid. Och att vi förstår att vi gör det i ett nytt sammanhang, i en ny kontext där Sverige faktiskt är ett missionsland. Och att vi får möta människor utifrån att man har varken kunskap eller erfarenhet av vad kristen tro är. Och det är en god utmaning.